Maria Nilsson Waller, du är årets projektledare för vårt kulturarbete och i år är det dans på schemat. Idag har du varit med på träningen. Hur, för att lära känna spelarna, hur var det tycker du? Ja, jättekul och jobbigt. Även, ja, men superkul att få vara med och träna och se lite grann hur de jobbar med kroppen och deras teknik. Så där. Men så, ja, ganska utmanande. Ingen bra bollkänsla på den här tjejen jämfört med de är snabba, duktiga liksom, verkligen jätte, ja, kul och svårt för mig att vara här. Vad har du för förväntningar på själva dansprojektet då? Ja, jag tror att det kommer bli ett jättekul projekt, utmanande. Det känns väldigt roligt, alltså, så, att ha så duktiga killar och tjejer att jobba med liksom. Ja, jag tror vi kommer jobba hårt, det kommer bli någonting väldigt annorlunda än det de är van vid. Och nu är alltså kulturprojektet presenterat, du har träffat spelarna. Vad blir nästa steg i det här? Ja, precis. Ja, dels så kommer jag finnas med här lite då och då, kolla in, titta in på träningar och sådär. Kanske inte alltid kommer vara med själv, men för att titta och liksom, ja, lära känna dem lite bättre och se vad jag har att jobba med. Och sen kommer vi börja repa tillsammans, det blir nog senare under året, mer kanske intensivt under några veckor, att vi kommer träna liksom varje dag, heltid egentligen. Sen blir det föreställning helt enkelt.